Hejsan och välkomna till ett nytt avsnitt på Gravid vecka för vecka. Nu filmar jag ur min mobil för att jag försökte filma in och kom in på typ 10 minuter och sen så bara push, så dog batteriet. Change battery pack. Så dystert när sånt där händer, men ja, vi, oh my god. Noel, vad gör du? Ajaj, gå ner mami. Vi är som sagt inne på vecka 32 och kikade ni på förra veckans avsnitt så vet ni vid det här laget att jag och Jerry väntar en flicka. Vi blir majoriteten i huset. Varken jag eller Jerry var inställd på antingen tjej eller flicka den här gången, utan vi kände att så länge barnet är friskt så är vi nöjda. I och med att det här inte kändes som min sista graviditet så kändes det som att nej, men då, så länge barnet är friskt. Och nästa gång, som sagt, då är det helt okej om det blir en till flicka också, men då vore det ju lite roligare om det kanske var en liten pojke. En väldigt vanlig fråga har varit att jag ska ta upp mitt missfall. Mitt missfall var min allra första graviditet. Jag hade ingen aning om att jag var gravid. Det var inte planerat. Hur jag lade märke till att det var någonting som kanske var på gång, det var att min mens kom. Och den var inte lika fyllig som den brukar vara. Jag blödde väldigt lite och bara i en dag. Sen så försvann den. Men jag gjorde inte så stor grej av det där och då, eftersom att det här var i samband med att jag fått reda på att jag hade endometrios. Så då tänkte jag så här, ja, det här är väl någonting som den här sjukdomen också kommer bidra med, lite konstig mens och upp och ner och hit och dit. Så att jag lät det vara. Sen så gick tiden och så träffade jag en väldigt nära vän till mig. Hon berättade att hennes syster väntade barn. Det var då jag började hamna i de banorna och var lite så här, men gud. Tänk om jag är gravid. Var det därför jag hade en sån fattig mens? Det gjorde så att jag gick och köpte ett graviditetstest. Först visade det ingenting. Men jag var bestämd. Det kändes som att nej, vi prövar en gång till. Och då någon vecka efter där kanske bara, så blev det lite starkare. Och det var liksom så här, shit, okej, jag är gravid. Det var lite som en Noel på den fronten. Vi pratade mycket om, mycket män, hit och dit, fram och tillbaka. Men vi kände liksom att, vet du vad, everything happens for a reason. Vi känns rätt, det här känns rätt. Vi kör på det här. Så graviditeten fortsatte. Jag kom in i vecka 10 ungefär. Och under den här tiden, jag fick reda på att jag var gravid ungefär kring vecka 6. Och under den här månaden då hade jag mått väldigt konstigt. Jag blödde till och från under graviditeten. Jag hade en sån här konstig mensvärk i rygg och livmoder, väldigt molande och sådär. Och jag kontaktade min barnmorska och hon sa att det var väldigt vanligt, vilket det är, det har jag ju läst om. Men någonting kändes inte helt rätt. Och nu när jag jämför med de här graviditeterna så kan jag säga att det är definitivt för ett såklart tecken på att någonting var fel med den här graviditeten. Det som händer är att en dag när jag är på jobbet så känner jag strålande smärtor i min livmoder. Det verkligen gör ont och det är nästan svårt att stå upp. Där och då kändes det typ som så här, gud, början till en förlossning. Men man är i vecka 10 så såklart det inte var grejen. Så att då kände jag så här, nej, okej, vet du vad. Jag blöder, jag mår väldigt konstigt. Nu ringer jag in. Och då berättade jag om tidigare symptom som jag haft. Plus det här då. Och då sa de så här, okej, allting lät väldigt vanligt tills du berättade om den stickande känslan i magen. Vi ska inte förhasta oss, men det låter som om att uppleva ett missfall. Så jag skulle rekommendera att du bokar tid på närmaste gynakut och kollar upp det här. Jag känner hur jag får världens klump i halsen och meddelar till jobbet att jag måste gå. Då åker jag in. Jag lyckas fixa en, hitta en gynmottagning. Åker dit på en gång. Och hon undersöker mig, gör ett ultraljud. Och där sitter hon och tittar. Och jag säger, nej. Är du säker på att du är gravid? Och jag bara säger, ja. Har du plussat? Ja. Jag har till och med gått till liksom mödravårdscentral. Och de har bekräftat för mig att jag är gravid. Och vi har haft inskrivningssamtal och allting. Och då var hon så här, okej. Och så fortsatte hon leta liksom i livmodern. Men hon kände inte att hon såg någonting. Och då sa hon så, okej, men vet du vad, du får ta ett urinprov så får vi se om du plussar igen här. Det var det jag gjorde ett urinprov.
Hon kollar upp det. Sen så drygt efter 3 minuter så kommer hon in och säger, vet du, åh, gud vad skönt, okej. Och då kände jag så här, men vadå, gud, är allting bra? Och då säger hon så här, nej gud vad skönt, det var ett missfall. Du har ingenting att oroa dig för. När du sa att du hade fått bekräftat att du var gravid så tänkte jag liksom så här, gud, tänk om det här barnet har satt sig i äggstocken eller äggledaren eller fostret. Men det var ett missfall, du är inte gravid längre, allting är precis som du ska. Du ska inte känna någon press. Och ja, du vet, du är ju så ung. Du har hela livet framför dig. Hur gammal är du? 24. Jag är 24. Åh, men gud, du är ung. Gå ut och lev. Och, det vi hade tur. Det var bara ett missfall den här gången. Där satt jag då och liksom... Från att jag trodde att hon skulle komma in och säga, gud, nej, allting är bra. Så sitter hon där och nästan bestämmer att nej, men du ska må bra nu. Det var bara ett missfall. Och... Jag vet inte, allting blir bara svart och jag hör typ ingenting. Och jag känner hur jag vill börja gråta och egentligen bara falla ihop. Men jag låter henne säga det hon vill säga och sen så går jag därifrån. Och jag kan säga att det var första och sista gången jag gick till den gynmottagningen. För att jag kände verkligen att det där inte alls är hur man bemöter en sån situation. Jag tycker att det spelar ingen roll om du känner att jag är ung eller vad som. Man frågar alltid, var detta en önskad graviditet eller någonting? Så att man därifrån vet hur man ska bemöta situationen. För att för mig så alltså, gick mitt hjärta, eller brast mitt hjärta i 1000 bitar. Så att, ja, jag vet inte, det var verkligen det värsta sättet att få reda på att man fått ett missfall. Inte bara att det sker, men sen så... Jag vet inte. Det var bara hemskt helt enkelt. Jag åkte hem, låste in mig på mitt... vid det laget bodde jag fortfarande hemma hos mina föräldrar. Låste in mig på mitt rum och bara grät och grät och grät. Jerry jobbade klart. Kom hem vid... Han kanske kom hem till mig vid 5. Och då låg jag fortfarande kvar i sängen. Han hade ringt och ville att jag skulle komma upp den dörren, men jag kunde inte resa mig, så att det var mina föräldrar som släppte in honom och de hade ingen aning om vad det var som pågick, för att allting var ju så tidigt så att vi hade inte sagt till någon än eller någonting. Men så han kom in i rummet och höll om mig och så började vi ju båda gråta egentligen och bara låg där och mådde piss. Och det som var det värsta var att eftersom att jag hade fått ett så dåligt bemötande av den här kliniken så hade inte jag blivit väl informerad om hur ett missfall faktiskt går till. För jag tänkte typ så, okej, jag kommer blöda i 1-2 dagar precis som med mens. Sen så kanske det är ett slut. Men så är det ju inte alls. Jag blödde i veckor och det är inte som en vanlig mensblödning utan... Ja, jag vet inte. Det är hemskt. Det är så mycket större mängd och det tar aldrig slut. Så att liksom, det värsta med missfallet var inte bara att man förlorade någonting som man hade sett fram emot eller började se fram emot så mycket, utan varje dag blev du påmind om att det var just det som hände. Gud, nu känns det jättejobbigt. Jag vill inte börja gråta. Men ja. Nej, men det var jättejobbigt. Gud. För det kunde liksom vara att varenda gång jag gick på toaletten så liksom, för att man behövde kissa eller någonting, då blödde man ännu mer. Och jag minns att jag kunde känna den här känslan av att efter att jag hade kissat så ville jag inte spola. För att man såg liksom, ja, men hur man hade blött och hur det liksom låg i grejer i toaletten. Och varenda gång jag spolade så kändes det som att jag spolade bort mer och mer från mitt barn. Så att jag kunde liksom ha tillfällen då jag typ... Jag höll mig tills jag verkligen var jätte kissnödig. För att... det kändes typ som att om jag kanske inte går på toaletten och om jag kanske inte behöver spola, då kanske det här barnet fortfarande finns, alltså är en del utav mig. Det kändes bara som att jag förlorade mer och mer utav det här barnet för varje gång. Ja, men du vet, bara en sån liten sak som att gå på toaletten och behöva spola. Och så sitter jag och tänker så, gud, nu åker det här fostret och hamnar i något avlopp någonstans. Och det är så hemskt för att
det är jättekul med liksom appar och sånt där man kan se hur barnet växer. Men för min del så var det ju att man kunde liksom redan, man såg redan i vecka 10 att det var ett litet foster med armar och ben. Så att bara att ha det i baktanken och veta att det här är det som lämnar mig just nu. Nej, det var hemskt. Och jag tror att det hade varit skönt om jag varit lite mer förberedd. Och jag tror att jag hade varit det om hon hade bemött mig, eller bemött själva missfallssituationen bättre, när hon berättade att det var det som hände. För då kanske jag skulle kunna få det förklarat, bara så du vet. Det här kan hålla på i ett tag. För vissa människor tar det några dagar. För vissa tar det en hel månad. I mitt fall så blödde jag i över 2 veckor. Ganska massivt. Och sen så därefter så trappade det ner. Så att missfallet var ju verkligen, ja men det var ens vardag. Det var det enda man kunde tänka på. Och sen så liksom, jag hade inte berättat för mitt jobb heller. Så då ska man gå till jobbet och låtsas som att man mår bra. Och liksom, jag behöver gå på toaletten. Och ja, nej, alltså det var verkligen hemskt, hemskt, hemskt. Och jag som är rätt så petit, jag hade redan börjat visa, liksom, jag såg en liten liksom bula som började växa. Så att, ja jag vet inte, allt hade hunnit bli så verkligt och sen så försvann det bara. Och på grund av det missfallet så kände jag och visste jag, och jag sa det till min nuvarande sambo då, att jag, bara så du vet, jag kommer aldrig, aldrig kunna göra det här med flit liksom, bara så du vet, framöver. Om vi skulle råka bli gravida, vad som, vi kommer verkligen behöva se till att passa oss och sköta oss, för att jag kommer aldrig kunna se till så att det här sker medvetet. Och det var mitt personliga val. Jag tycker fortfarande att det är superbra att valet finns för andra människor. Självklart ska abort vara ett val. Men för mig så visste jag bara liksom, det här var så traumatiskt så att det fanns inte en chans att jag skulle kunna, ja men, göra det medvetet, ett sånt beslut liksom. Så, förlåt allihopa, det har hoppat väldigt mycket idag. En sak jag kan säga med missfallet som verkligen skrämde mig då, det var ju verkligen det här att, i och med att jag visste att det var svårare för de som hade endometrios, då var ju rädslan att liksom, gud, kommer det bara vara missfall på missfall på missfall på missfall. Det var liksom anledningen till varför, som jag tidigare nämnde för ett tag sedan. Det var anledningen till varför jag gick in i en depression när jag var gravid med Noel. Jag kunde inte se bortom negativiteten. Och det är väldigt tråkigt, för det gjorde så att jag inte njöt så värst mycket av min första graviditet. Filmade inte så mycket, dokumenterade inte så mycket. Sen så kom hon ju, hon är ju här idag, och gud, sån tacksamhet jag har för dig. Ja. Man ska inte ta någonting för givet, och det är någonting som hon verkligen har lärt mig. Jag är så tacksam. Nu får du sitta kvar, mamsi. Sitter hon och busar. Det var tufft, men som sagt, jag har endometrios och hon är ändå här. Jag avslutar med att visa magen vecka 32. Här har vi magen vecka 32 från sidan och framifrån. Så där. Jag tackar för mig och jag tackar för att ni tog er tid och lyssnade på min, och vill avsluta tillsammans med mamma. För att ni tog er tid och lyssnade på min berättelse. Och som sagt, jag hoppas att vi ses nästa vecka. Trevlig helg. Kan du säga hej då?